Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender. Och idag är det inget mindre än Florence by Mills. De har släppt en 12 dagars adventskalender som jag har köpt ifrån Beauty Bay. Vad jag vet så finns den inte på någon av de svenska webbshopparna, men Beauty Bay. Och de har ju fri, ingen tull. Så att jag kommer lämna reklamlänk till den nedanför. Det här är ett ganska nytt märke för mig. Produkterna styckvis finns att köpa på Lyko. Jag tror att det är enda stället i Sverige. Jag har inte sett det någon annanstans i alla fall. Så den här ska vi dyka in i. Den var ganska dyr. Jag tror att jag betalade 1400 kronor för den. Så it's a lot of money. Så jag har ganska hög ribba för den här. Jag hoppas att den ska vara bra. Speciellt med tanke på att den är i 12 dagars format. Jag förväntar mig ganska mycket full size produkter i den här, om jag ska vara ärlig. Märket där är sådär mitten på price range. Inte riktigt budget eller prisvärt och inte heller någon typ av lyx, utan det är däremellan tycker jag. Och ja, I am very excited. Låt oss dyka in i den här. Det jag tänker direkt är att kartongerna, det är så himla fint. Det här tycker jag dock känns lite budget. Istället för att skriva på luckorna så har de bara lagt i ett så här pamflet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och det är bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alltså i nästa och nästa. Så att jag behöver inte använda fusklappen. Jag har inte gjort något fullt ansikte med Florence by Mills på min YouTube-kanal. Däremot så har jag testat en del saker. Som ni söker på Florence by Mills på min kanal, så kommer ni få upp lite grejer med dem. Men skulle ni vilja att jag gör ett full size eller ett full face av märket, så gör jag gärna det. Nu tycker jag att vi hoppar in i den här kalendern. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Vi kör första här idag. I lucka nummer 1 så är det Florence by Mills, deras Tint and Tame Brow Gel. Och det är en genomskinlig, jag tog att titta på min klocka, men jag fick en notis som jag borde ha stängt av vid det här laget. Det här är alltså en genomskinlig, antar jag, ja, clear, full size brow gel. Jag har den här, jag tycker om den här. Borsten är, jag vill inte bryta den och visa borsten, men borsten är perfektion. Trevlig brungel, ganska basic, men väldigt trevlig produkt. Kul att de börjar med en full size produkt, och det här är ju en typ av produkt som är perfekt att ha i adventskalendrar. Alla använder typ någon typ av brynprodukt. Alla kan tänka sig att testa någon typ av sån här brynprodukt. Och funkar kanonbra i alla åldrar. Oh, I really like it. Fel håll. Jag ställer dig där, bubbis. Vi fortsätter till lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så har vi fått deras också full size. Mycket bra. Deras Look Alive Eye Balm. Och det är en cooling metal tip på den. Det kan jag visa utan att trycka upp någon produkt. Det är som en sån metallapplikator som är super, super nice. Jag älskar ögonkrämer som har såna. Och det är alltså en... gillar att de här produkterna är made in the USA? Det visste inte jag. That's cool. Men en full size ögonkräm, och jag kan inte säga så mycket där heller. Jag har inte testat, men jag skulle verkligen kunna tänka mig att göra det. Hela det här märket, Florence by Mills, har ju blivit väldigt stort, väldigt fort. Främst i USA givetvis, där hon är... alltså Mills då är, vad ska man säga, som populärast. Men ändå, ja, ändå nice. Eye cream. Sedan har vi också en till full storlek. Jag vände inte på de andra, men jag gjorde det på den där. Det här är en Built to Lash Mascara. Jag vet ingenting om det, men det är en svart full size mascara. Då kan jag säga direkt om det fortsätter så här bra. Vi har 3 av 3 luckor är full storlek. Det här är, nu är vi snart i hamn, inte riktigt på priset av kalendern. So I am very excited. Jag hoppas att det fortsätter med full storlekar i hela. Det finns ju verkligen en fördel att göra en 12 dagars med full size produkter. Och det betyder att de inte behöver lägga pengar, tid och energi på att ta fram miniprodukter. Och kunderna blir i regel väldigt glada. Superkul med full size mascara. Som sagt, jag har bara testat en handfull grejer, 3 eller 4 eller 5 saker. Och ingen mascara, den ska definitivt spara. Jag tror att det kan bli så att jag kommer spara väldigt mycket från den här. Men 3 av 3 är alltså full size. I lucka nummer nästa så är det, jag vet inte vad du är. Oh, tinted lip balm i candy cane. Oh, okej, okay, that is cute. Det är ett rött tinted lip balm som luktar precis som polkagris. Okej, okay, I am 100% keeping this. Det här kan ju vara limited edition då. Jag har inte sett det här i deras vanliga sortiment, alltså tinted lip balm. Det betyder inte att det inte finns, men jag känner inte igen det. Superkul, jag älskar tinted lip balms. Alla de här produkterna är för övrigt veganska, helt cruelty free.
görs tydligen allihopa i USA också. Det kan vara en big deal för många där ute. Men du, är inte hon brittisk eller? Är det ett brittiskt märke då? Jag sa, du vet att det är väldigt populärt i USA, för att jag har sett att det är väldigt populärt i USA. Men hon är britt eller? Eller har jag fel? Så det kanske är ett brittiskt märke. Alltså det kan ju vara så att det opererar mest. Jag har sett det väldigt mycket på amerikanska kanaler, inte på brittiska. Jag måste dubbelkolla det. Bli inte arg på mig där nere, jag kan inte veta allting. Tinted lip balm i en jättehärlig doft av polka. Nu är det en stor lucka. Låt oss se vad detta är då. Stoppa tillbaka den här. I nästa så är det deras pore mask. Berry in a love pore mask. Det är alltså en ansiktsmask som ska hjälpa till att hålla bort orenheter, antar jag, i ansiktet. Det är inte en som man drar bort, utan man sköljer bort den med vatten. Superspännande. Den är plomberad, så jag känner inte om den doftar, men den här måste vi testa. Det ser ut som att det skulle kunna vara en fullstorlek också. 50 ml så här på en tub känns som att det är en fullsize när det kommer till ögonskuggs... ögonskuggsbaser skulle jag säga. Tänk er en 50 ml ögonskuggsbas, då är vi set for life hörni. Men! Kul med en ansiktsmask. Verkligen, really nice. I nästa så har vi Florence by Mills. Det här ser ut att kunna vara en ministorlek, men jag är inte helt säker. All That Shimmers Body Highlight Dust. Nej, det här måste också vara fullstorlek. Oh, det är alltså ett puder här i. Jag ska se. Okej, okay, let's close that again. That was stupid of me. Det är alltså helt enkelt en highlighter som man... Nu ska vi se. Jag kör väl bara. Oh my god, that's a lot. Okej. Okay. Oh my. Kolla färgen. Nu blev det här väldigt mycket på samma ställe, men min arm bara började dalbara. Men gud. Kolla min hand. Oh my god. What the fuck? Did not see that one coming alltså. Nu är det glitter precis överallt för att jag var osmart och öppnade. Men gud, kolla min hand. Jag kan inte röra någonting nu. Oj, oj, oj. Jag har över hela mig för att jag skruvade upp den. Det här är sjukaste highlight jag sett i hela mitt liv. Jag förstår att det inte är tanken att du ska ta ett helt sprut och bara tjup. Jag visste bara inte riktigt hur tekniken fungerade. Jättefin. We'll be keeping that. I nästa produkt så har vi en Florence by Mills fullstorlek Get Glossed Lip Gloss i Modern Hills. Åh. Gud, det luktar ingenting. Jättefin. Wow, vilken fin färg. Jag tycker ändå det är kul. Det här känns inte som en limited edition grej heller, för att den är inte julig på något vis, även om den har valt den röda färgen. Alltså jag tror bara att vi har fått fullstorlekar. Jag är ju givetvis inte helt säker, men jag tror det. Var är den här? Ja. Här är en penna. Oj, vilken speciell penna. Det här är Florence by Mills, deras What's My Line Eyeliner i Action. Det är ingen tipp på den här. Vänta. Jo. Ah, man kan skruva upp och ner den. Det är inte så ofta man kan skruva ner den igen. Och den har ett jättekonstigt handtag som man kan hålla den i. Det är hur smidigt som helst. Och fullstorlek igen. Svart eyeliner, eller kajal, det har jag på mig idag. En liten sotad historia. Så roligt. Gud. Sedan har vi Hit Reset Moisturizing Mask Pearls. Jag vet inte om jag vågar avplombera den här. Nu ska vi se. Line up arrows on cap and jar to open. Shake 2-3 moisture pearls out of the jar. Okej, okay, jag ska inte öppna den här nu. Jag måste ta reda på exakt hur det funkar så att jag inte förstör någonting. As an overnight mask. 10 gram, jag kan inte svara på om det är mycket eller lite heller. Den ser ganska liten ut. Men jag kan inte svara på det, för jag vet inte riktigt vad det är. Jag har aldrig sett någon liknande innan. Exciting. I'ma keep everything. Sedan har vi Hit Snooze Lip Mask. Jag älskar lip mask. Åh, kolla färgen. Åh, doften. Den luktar jättegott typ. Åh gud, jag vet inte. Någon typ av läsk typ. I love lip masks. Alltså jag har en hel hög med läppmasker. Typ från Lenage, Milk, Paula's Choice. Alltså jag älskar den här, ska jag 100% absolut. Jag kommer typ spara allting, jag vill inte ge bort någonting.
Så I'm not. Vi har två stycken kvar i den här då, som är den näst sista, så är det Mind Glowing Peel Off Face Mask, också i full storlek. Och det här är alltså en sån mask som du sätter på, låter torka och sen drar du bort den. Den har ju en fruktansvärt fin färg. Jag måste nog testa den också, även om inte jag brukar typiskt gilla de här peel off maskerna, så måste jag absolut testa den. My god. Låt oss se vad som är i den sista då. Åh nej, de gjorde den ultimata, ni vet, bummern, som man aldrig får göra. Man avslutar inte på topp. Det här är en Christmas ornament. Alltså en som du kan hänga i julgranen. Och den är jättetung och känns väldigt lyxig. Alltså så, jättefin, och det är ju som en julkula. Men jag vill inte ha det i min sista lucka. Jag vill inte det. Med det sagt, vi fick fan 11 full-size produkter. Vi har lite smink, vi har lite hudvård, vi har lite kroppsvård. Alltså, det här är en bra kalender. Har ni varit sugen på det här märket, då är det här ett måste. Alltså då är det här, det är inte ofta jag säger det, men har du varit sugen på ett märke, då är det här ett måste. Det här är en typ av kalender som jag tycker att alla andra borde härma, som inte riktigt kan göra kalendern så bra. En 12 dagars med massa full-size produkter. Som sagt, 1400 tror jag. Det kan ha varit 1300 också, men det är mycket pengar, men här får du väldigt mycket av värde av det. Och jag måste gå och skölja min hand nu, för allting här är glittrigt. Tycker jättemycket om den. Supertrevlig kalender, verkligen. Bra jobbat. Jag länkar en reklamlänk här nedanför. Och sen önskar jag er en bra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!